Ja, Niklas Norén. Ni vann med 6-2 över nykomling i GIK. Hur går tankarna direkt? Ja, men jag tycker att vi gör en klart godkänd insats. Vi hade en tuff uppgift här ute och första 20 minuterna så tycker jag att Jönköping får det matchen dit de vill. Och testar vår tålamod som sen blir vinsten för oss att tålamod håller. Vi har ett par saker som vi får träff på och det har vi. Ja. Ni reducerade med 2 sekunder kvar i första perioden. Hur viktigt var det målet? Jag vet inte. Jag tror vi faktiskt hade tagit den här matchen ändå. Det är såklart skönt att få ett mål i ryggen där. Men jag tyckte ändå att vi hade saker tillräckligt för att faktiskt kunna vinna den här matchen. Ja. Det kändes lite som en medveten taktik från er sida att backa tillbaka lite just i första perioden och låta dem äga mycket boll för att sen trycka till i andra. Ja, både och. Alltså, någonstans visste vi att de ville dra ner lite på tempo och det gör de ju väldigt, väldigt bra att få. Men jag tror att deras tanke framförallt handlar om att få oss frustrerade och det är väl där som det viktiga någonstans är att vi inte blir det. Utan vi faktiskt jobbar med de sakerna som vi ska jobba med. Så att absolut, de gör en bra första period, en klok första period, men sen hade de inte mycket motdrag därefter tycker jag. Andra perioden heter det till. Du sa att jobba på de saker som vi ska jobba på, helt enkelt inte tappa tålamodet. Var det när ni fick 5-3 där? Är det helt bevisen på det? Ah, jag vet att det där har vi lite tur att vi får 5-3 också måste jag säga. Det är lite klantigt att de åker på felaktigt bryt och sen när de är 5-6 så åker de en utvisning till. Lite orutinerat kan jag tycka i det läget. Det är klart att det hjälper oss med mål där och få lite tryck på dem. Men jag tyckte ändå att vi hade lösningar för det ändå. Vi hade så pass bra känsla i gruppen, just i andra perioden också. Bra kommunikation med sidan, så jag tror att oavsett utvisningar så har vi en sån fight. Jag hörde någon som pratade på sidan att ni var inte lika aggressiva i den här matchen som till exempel mot Mjölkö eller mot de andra med lagen. Vad är skillnaden? Nej, men vi ville ha en liten annan strategi idag just mot Jönköping och försöka få dem dit vi vill. Och samtidigt så är det ju det vi har om. Den idén hade vi från början och det är lite dåligt av mig där att inte kunna ändra om bättre än så än tidigare. För att det är det vi någonstans gör inför andra och det är det vi också får träffa på. Det blir mycket mer aggressivt att vinna bollarna. Sen vet vi om att den här matchen är tuff i den fasen vi är just nu i laget, så är den här matchen jättetuff att åka till Jönköping. Så det här var fina poäng för oss. Lyckliga poäng. Absolut. Ni var i final i fjol. Ja. Vad är skillnaden i år jämfört med i fjol på truppen? Alltså, det känns inte lika mycket tryck i truppen nu som det var under fjolåret. Eller är det för tidigt på säsongen? Ja, det är nog svaret. Vi var en väldigt tajt grupp i fjol. Sen tar det tid. Vi vet någonstans om att september och oktober har aldrig varit våra månader sett historiskt. Och det här är det bästa oktober vi någonsin gjort. Så att man kan vända och vrida de här siffrorna lite hur som helst. Men jag upplever absolut, vi har mer att plocka ut av vissa spelare. Och det,